Sveriges innertrio, Torbjörn Jonsson, Agne Simonsson och Rune Börjesson gör avspark i Sveriges första VM-kvalificering mot Schweiz söndagen den 28 maj. Bra svenskt spel och nästan klart för Chile, trodde man då. Torbjörn Jonsson i hög form spelade rollen som kedjemotor och slog redan i sjunde minuten grant in 1-0 efter en patentstickare från Agne Simonsson. Åtta minuter senare snurrade Lennart Backman runt ute på vänsterkanten, passade till Torbjörn som fälldes till marken av en schweizisk försvarare. Självklart straffspark. Och 2-0 genom Rune Börjesson. Bland glädjeämnena denna dag var även Knivsta Sandberg, vilken som ytterhalv gjorde en strålande insats i sin comeback till landslaget. Strax före halvtid hände det ivrigt diskuterade Zamora-dramat. Högerinnen Meyer slår in en frispark från höger. Centerhalven Schneider möter och träffar den svenska målvakten med sin armbåge. Zamora blir skadad och ersätts av Lennart Ving som vikarierar med framgång under några mycket nervösa minuter. Ställningen i halvtid var 2-0 till Sverige. Det blev två mål även efter paus och slutresultatet därmed en solklar svensk 4-0-seger. Men ändå kom inte Sverige med till Chile. Schweiz tog revansch under två dramatiska höstmatcher och silvermedaljören i fotboll 1958 får nu inrikta sina ambitioner på VM-turneringen 1966. Råsunda matchens slutvinjett. Börjesson slår in fjärde fullträffen.